rörelser kom. Alva! Alva, kom här. Nej. Hallå? Nej. Alltså, tänkte du säga något eller fan är jag här? Jag tänker berätta för Alva. Oj, vad rädd jag blir. Vad tror du hon sen när hon får reda på vad som egentligen hände? Vet du, hon kommer aldrig tro på dig. Alva, vet du, Frans tafsade på mig. Han sa att jag hade sänka bröst. Varför skulle hon inte tro mig? För hon är en liten jävla hora. Men du har ju gjort det. Ja, men det vet inte hon. Och jag är ledsen av det. Men jag tror faktiskt folk tror mer på mig än på dig. Du, det tror inte jag. Hej, babe. Alltså... Jag kan förklara. Vad vill du förklara? Hur du kändes att tafsa på Nadja, eller? Nej, alltså... Jävla äckel. Men vad fan, Alva? Babe! Så jag är inte din jävla babe. Lägg ner, vänta. Hallå?